Alexander, varsågod. Ja, det verkar inget fel på din energi, Helen. Det kan man inte klaga på. Jag ska vara helt ärlig. Jag tycker du imponerade oerhört när du kom ut med din egen låt The Fire förra veckan. Och jag lovar dig att du kommer ha en stor hitsingel med den låten. Och varför jag säger det först av allting är att jag vill påminna tittarna om att det är där jag tror du riktigt hör hemma. Nu ska jag säga det bra med det här framträdandet. Och det är bra att du verkligen tar dig ordentligt och visar en punkig sida hos dig själv. Tyvärr gör du det med helt fel låt. För om man lyssnar på den här låten och lyssnar på texten så är det en väldigt camp låt. Det var också så Gwen Stefani gjorde den från början. Den måste vara kul. Och effekten blir när du tar i så fruktansvärt mycket som du gör idag. Och visserligen det kan man imponera med. Men när du gör det på den här låten så blir det övertänt. Därför vill jag påminna tittarna om att The Fire förra veckan för mig, det var en Globenkandidat. Okej, tack. Ja, jag måste faktiskt för en gångs skull hålla med min kollega här till höger, Alexander. Och min fråga till dig, Elin, är hur vågar du gambla när du kommit så här långt i tävlingen med ett osäkert kort? Hade jag varit dig så hade jag valt en låt som jag verkligen vet att jag kan glida in på scenen med och dominera. Det här var friskt vågat, men kanske fel tillfälle att våga våga. För det blev inte 100% som det egentligen skulle kunna ha blivit. Så därför säger jag också, jag hoppas att tittarna kommer ihåg din resa och alla fantastiska framträdanden du har gjort. För förra veckan var du grym och det är där du ska vara. Det är ju så fantastiskt med Sverige, för vi har ju ett jäkligt bra rykte om oss att liksom leverera både bra musik och häftiga artister. Och någonstans så behövs det fler popprinsessor. Och jag tycker verkligen du hamnar i det facket där. Att du skulle kunna liksom föra vidare vårt fina arv. Om man ser på helheten av allting du har gjort så tycker jag du har levererat otroligt starkt. Det var lite friskt vågan hälften vunnit som Laila sa. Men om man ser på hela resan, fan du ska stå i Globen, så är det. Tack.